Ja, idag ska jag spela Overwatch. Eller spela lite med Hanso för att jag har frågat mina klasskompisar. Och vad heter det? De vill att jag ska. Jag vet inte varför, jag är inte bra med allt, men. Som ni vill att jag ska göra. Det där lät hemskt. Det där är som att jag är en slav. Just det, ni som jag inte känner, ni kan gärna också, vad heter det, skriva vad ni vill att jag ska göra. Typ om det är något speciellt spel som ni vill att jag ska köra. Alltså, jag säger vad nu. Jag kommer inte köpa något 500 kronor spel bara för att spela det här på min YouTube-kanal. Och jag fick en kill. Ja, vad bra jag är. Ja, men Alva, det skulle vara jätteroligt om ni som jag inte känner också vad jag säger vad jag vill göra. Om det är något speciellt ni tänker på, bara, David, det här vill jag du ska göra. Så säg bara det. Och om just det, jag måste snart göra en till sån här skräckspel med Leo. Som att vi fick 7 likes, men alltså först så måste vi hitta ett skräckspel att spela som inte kostar, för som sagt, jag tänker inte ta pengar på ett spel som jag ska spela en gång typ. Kör bara han så här. Jag vill gärna få lite mer än ett kill. Känns lite dåligt med ett kill. Bara jag som tycker det. Ett kill på en rond, eller? Det finns ju bara 3 att döda. Nej, nu ska mitt internet lagga upp. Det kommer nog sluta så här alldeles strax. Yes, det går bra nu. Jag vet inte var någonstans. Jag kör mig väcken. Okej, ja. Kvalitetsnivån på internet var inte så bra. Ja, han så igen. Det här går rätt bra in med. With every death comes honor. With honor, fight redemption. Så det var inte bara han som de ville att jag skulle spela med Kenshi Shimada Bros. Jag vet inte om det är något glitch med kontroll, för nu verkar det som att det slår hela tiden. Alltså,
Jag vill gärna inte att min kontroll ska glitcha, men här är min kontroll förresten. Det är något fel på joystickisen, sticksen eller vad nu heter. Bli inte arg om jag sa fel nu. Jag tror de heter joysticksen, något sånt. Ja. Det är två mot en, alltså jag är rätt säker på att det kommer fejla den här ronden. Och just det, jag har äntligen fått min nya, alldeles nya GoPro. Här är den. Kommer nog se mer av den här, jag kommer filma många vloggar. Just nu är den här lite uppbyggd för att jag håller på att ladda den. Men här är min nya GoPro. Och det är en GoPro Hero 5. Den är jättenice. Jag ska faktiskt göra en giveaway på den. Nej, det ska inte. Det ska verkligen göra. Jag gör en giveaway på den där. Jag får vänta till typ 2 veckor på den. För där jag beställer ifrån Dustin.com. De tog jävligt mycket lång tid på sig att skicka den helt enkelt. Men i alla fall, jag ska inte göra en giveaway på den. Tro inte det. Däremot så, vad heter det, ska jag snart utse vinnaren för den förra giveawayen på en iPhone 7. Men alltså jag tror inte jag ska göra en till giveaway förrän jag har blivit 102 prenumeranter. Alltså det känns som att jag aldrig kommer nå det, men ja, spelar någon gång händer det säkert. 102 prenumeranter kanske jag gör någonting som ni tycker är roligare än jag tycker det är roligt. Men i alla fall. Score. Nu är jag dålig på det här spelet. Så jag hoppas att ni får se något annat än det här spelet som jag är dålig på, som heter Overwatch. Ja, i alla fall. Let's go. Vi kan i alla fall köra lite och 4 kills. Det är bäst i mitt team, men mitt team är ju inte heller så bra. Alltså jag tycker vi kan få lite mer än 4 kills. Det tycker jag väl ändå. Åh, jädrar. Också. Alltså jag tror jag kör Hanzo för jag är inte bra på Kenji. Jag är verkligen inte så himla bra på Kenji. Som ni ser, alla kills har jag fått med Hanzo. Ja, som sagt, jag är inte bra med Kenji. Okej, men vad ska vi göra? Inget jag vinner på den här videon. Noll tittare nu. Det är för jag är så himla bra. Jag kommer... Ja. Just nu kanske... Jag brukar inte få noll tittare. Men nu fick jag det. På här. Jag brukar få en som tittar på mina videos live minst. Det bästa är ju typ 5. Live. Inte direkt så här jättebra, men ändå, det är väl kul. Det är 5 samtidigt. Jag skulle jättegärna, ja, gilla om ni körde så att, jag vet inte, ja. Men i alla fall, tack! Jävlar, vad dålig jag är. Ja, det skulle vara kul om ni gillade
gillade den här videon och tummade upp. Jag har bara en tumme upp så där. Tumme uppar den om jag får 5 likes på den här videon, så kommer jag inte göra någonting, men ni kan väl ändå likea den, för att då blir jag glad. Om 5 likes på den här videon, då kommer ni få välja det nästa spelet jag ska spela. Om det inte kostar för mycket. Om det är gratis, menar jag. Jag är rätt snål. Okej, men i alla fall, hej då! Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag hoppas att ni gillade den här videon. För då skulle jag bli jätteglad. Alltså, nu ser jag ju konstigt jag ser ut i facecamen nu här. Och alltså, jag är inte så glad över det. Jag vill inte se konstigt ut i facecamen. Så jag ser ut såhär bara, den här damn killen bara, damn! Nej, jag är inte. Ska jag se ut som någon? Det gör jag inte. Okej, men i alla fall, tack för att ni tittade. Nu slutar jag sända för att jag går in på PlayStation Store. Nu sänds bara mikrofonen. Okej, men nu går jag in på PlayStation Store. Jag ska hitta ett bra skräckspel att spela. Men tack för att ni tittade. Och vi ses i nästa video. Men, vad är ni i helvete?